Är det något som berör mig illa, så är det när barn får illa. Det tror jag förresten gäller de allra flesta av oss, hur unga eller gamla vi än är. När man tänker på allt elände i världen och alla krig som i sitt följe får en massa barn i olika åldrar. Barn som inte har någonstans att ta vägen. Inga föräldrar och i sämsta fall ingen mat. Barn på flykt helt enkelt. Ja, då är det inte särskilt svårt att ge ett bidrag till hjälpverksamhet. Hjälp som når dessa 7 miljoner barn. Radiohjälpen har sedan ett par veckor en insamling till barn på flykt. Genom en extra kampanj i Casablanca har man lyckats dra in lite extra pengar. Det är nu nära till 100 000 kronor strecket. Visst vore det roligt att veta att just ni som sett Casablanca har bidragit med 100 000 kronor till insamlingen. Nu gör vi gemensam sak tycker jag, så här i slutspurten. In med veckopengen. Ja, halva då. Många bäckar små, ni vet, och så vidare. Radiohjälpens postgironummer 90 1950-6. Märk talongen, fick pengar. Hej då.